Ja, och nu vet ni vad som gäller. Vi har ju stängt våra slussar. Vi har räknat våra röster. Och nu har vi ett resultat. Och den första som tar sig vidare den här kvällen i Idol 2013, det är... Miriam! Jag ska påminna om att vi räknar i vanlig ordning upp dem helt utan inbördes ordning. Den andra som tar sig vidare den här kvällen är... Det blev ett mål till. Kevin! Näst i tur, det vill säga den tredje att ta sig vidare, är... Jens! Och den fjärde som går vidare i Idol 2013 är... Sara! Nästa som går vidare den här aftonen är... Gabriel! De är fem stycken kvar, bara fyra platser har vi och näst i tur är det... Sandra som går vidare! Den nästa som tar sig vidare den här kvällen är... Matilda! Då är de tre kvar. Och nästa plats går till... Elin! Det betyder alltså att... Jag ska klimma in mellan er här, pojkar. Erik och George är de två som står här med minst antal röster den här fredagen. Erik, det är ny erfarenhet för er båda. Är du förvånad? Nej, jag var en av de sämre ikväll, så att jag är inte förvånad. Mm. Hur känns det att stå här? Det känns såklart inget kul. Mm. George, vad säger du? Nej, det är otroligt jobbigt, minst sagt, men man är beredd på allt. Men du ser nästan lite chockad ut, är du det? Nej, men jag är bara så här väldigt ledsen, för jag vill verkligen inte lämna den här tävlingen. Jag förstår. Ja, ni båda vill vara kvar. En av er kommer tyvärr att få lämna. Och nu ska vi få det smärtsamma beskedet. Den som tyvärr måste lämna Idol 2013 den här kvällen är... George, tyvärr. Det betyder att du, Erik, du klarar dig ikväll. Du får gå bort och fira med kamraterna där borta. Ja,
Det är jobbigt det här. Hur känns det för dig? Jag kommer sakna alla. Mm. Jag vet att du kommer göra det. Ska vi kika på hur det har sett ut under din resa? För den har varit fin. Vi gör det. The pupil is... Wow. Du anar inte hur bra och begåvad du är. Det är Sveriges Michael Bublé. Det är som en vibrerande vaniljstång i kokande grädde. George, du börjar bli farlig i den här tävlingen. Kom här, George. Ja, du hör jublet, George. Jag förstår att det just nu är tunga tankar. Men du har gett och satt ett stort avtryck. Vad kul att få lära känna dig. Stort lycka till, för jag tror absolut inte att det tar slut här. En stor applåd och en stor innovation för George, det förtjänar han.